Linda Bjärs är iklädd varselkläder och står framför Skansen-lejonet. Min drivkraft är att alla ska må bra. Jag är en riktig hundsmamma. Under hjälmen med Linda Bjärs, arbetsmiljöspecialist, Västlänken och Olskrogen planskildhet. Syntolkat. Linda Bjärs. Jag jobbar som arbetsmiljöspecialist. Och jag ser till så att folk ska komma hem till sina familjer. Och det jag försöker göra det är att upptäcka fel som de kanske inte tänker på. Och ja, hjälpa dem. En grävmaskin kör in på ett arbetsområde. Linda står vid en avspärrning. En av de största riskerna vi har på site är fordon. Och det är väldigt viktigt att man får ögonkontakt med fordonsföraren. Och när man passerar en grävmaskin, att man går på rätt sida, att man går där föraren sitter så han har chans att upptäcka personerna som är runt omkring. Linda passerar en grävmaskin. Linda. Det ska vara öppet, att man vågar säga till sina kamrater om de upptäcker någonting. Och då är det väldigt viktigt att de kan ta det på ett bra sätt, att det faktiskt inte är kritik utan att det är att jag bryr mig om dem, att jag vill att de ska komma hem. Linda pratar med en kollega och går sedan genom området. Linda. Vi står nu framför ett fallskydd och det skyddet är till för att man inte ska falla till en lägre nivå och skada sig. Och det som är viktigt här är att om jag nu ska gå över till andra sidan och ta bort fallskyddet så är det jätteviktigt att jag även sätter tillbaka det för att skydda mina kamrater. Linda pratar med en kollega, reporter. Vad brukar du säga när dina barn frågar om vad du jobbar med för någonting? Linda. Mina barn frågar aldrig om Västlänken, för de blir matade med Västlänken. Med bilder från arbetsplatsen och YouTubes klipp och när de bygger. Linda tittar ut över området. Det är ju så att man bygger detta kanske inte för min generation, utan för de kommande, både mina barn och barnbarn. Och hur känns det? Ja, men då blir man sån. ja, men det känns stort. Linda går vid sidan av en anläggningsbil som kör in på ett arbetsområde. Trafikverket, medfinansierat av Europeiska unionens fond för ett sammanlänkat Europa.